inte jag du har det med familj och sånt där, men var borta typ 3 månader. Mm. Hur är det? Nej, för mig var det inga problem. Jag var inte i en relation, så att jag hade ju bara mig själv att ta hand om. Sen har jag ju, jag är väldigt nära mina systerdöttrar, och det var väl jobbigt där, för att jag minns att jag hade sagt till hon som är äldre att hon skulle få komma och besöka morbror på inspelningen. Men så insåg jag också att det blir så svårt för henne där, för att man står liksom ute på en klippa och man spelar bara in obehagliga saker och dramatiska saker. Så att jag vill inte lura ut henne dit heller, men hon får väl, jag tänkte precis säga att hon får se det på TV, men jag tror inte att hon ska göra det här. Hur gammal är hon typ? 8. Ja, shit, nej. Lite tidigt. Ja. Okej, men du, nu hakar jag upp med en grej. Du sa också att du var inte i en relation. Betyder det att du är i nu? Nej, nu är jag inte i en relation heller, men nu spelar det ingen roll, för nu är jag inte låst på Gotland. Men jag tror att hade jag varit egentligen ska man fråga någon som var ihop med någon när vi filmade, men det kan jag tänka mig påverkar förhållandet också lite. Mm, mm. Det gör det väl säkert om man är ifrån varandra så länge, och sen så ska man försöka vara liksom kärleksfulla på sms och ringa varandra innan och efter inspelning. Mm. Och det har jag varit med om förut, och ofta när man filmar så blir man så jävla trött på dagarna och på kvällarna när man kommer hem, så att det är svårt att, ibland är det svårt att vara sitt bästa jag inför för sin partner. Mm.